Men hej och välkomna till, om ni såg förra videon så vet ni vart jag är. Men om ni inte såg förra videon så tycker jag ni ska kolla det här, för det gör jag en sammanfattning på min upplevelse av Annapurna Circle. Men nu är jag i Uzbekistan, och för mig är det här det största landmärket. Uzbekistan, Hotel Uzbekistan är jag på. Ja, då ska vi göra videon. Ja, det blir väl en klassisk stadsvandring. Kanske. Jag vet faktiskt inte vad vi ska göra. Hotellet såg ni i förra videon. Nu ser ni lite utsidan. Nu ska vi gå runt här och se. Men jag ska säga här. Komma från Nepal till Uzbekistan. Det är ganska stor skillnad i, säger man, infrastruktur, om man säger så. Finns det riktiga vägar? Finns moderna bussar? Finns tåg? Ja, vi ska åka tåg på kanalen, så. Det är härligt. Ja, men häng med på lite flum i Uzbekistan. Det blir bra! Ja, häng med! Ja, jag har tagit mig in i tunnelbanesystemet här nu i Uzbekistan. Och det är något man måste säga till den här för detta sovjetunioniska länderna jag varit i. Jag har varit i Ukraina, sen har jag varit i Ryssland innan allting hände. Och de har ett, vilket tunnelbanesystem de har. Alltså, man är, alltså deras... Det är väldigt nice att se så. Så om vi ska åka lite tunnelbana, då ska vi gå till någon typ av marknad också. Så häng med på egentligen lite mer flummerier här i Uzbekistan. Jag har varit här i nu 3 dagar och det är väldigt modernt. Så har jag nog sagt förut. Det är väldigt modernt om man jämför med vart man har varit. Ja, inte, ja, det är ju moderna. Bangkok är väl typ samma. Och vissa städer i Vietnam är samma också. Men tunnelbanesystemet här. Men det är gött, man kan betala med kort väldigt ofta. Så man behöver inte ta ut lika mycket pengar. Men man har väl mindre koll på vad det kostar. Man bara... Ja, men... Vi hänger med på en dag i Uzbekistan. Eller fortsättning följer i Uzbekistan helt enkelt. Thank you.
Ja, då har vi hittat till marknaden som jag pratade om. Men jag vill gå in i den byggnaden som är där. Men jag kan ju ha en marknadsplats här i här på kanalen. Ska vi se vad vi har för marknad här egentligen. Ja, här uppe har vi kommit till nötmarknaden, ser du så. Vi kan köpa allt möjligt, alla möjliga typer av nötter. Och kryddor, te. Alla tror att jag är ryss också. Men det är jag icke. Icke. Men mycket te. Här. Te. Dadlar. Och torkad frukt. Ananas. Persika bra. Kiwi. Mango. Ja. Det är nog lite billigare än kilopriset i Sverige då. Ja, jag hittade marknaden. Det var detta som var målet idag. Man lever inte för mycket ibland. Alltså. Men vi går runt där. Sen så gör vi något annat. Vi såg ju vad käkade snabbmat. Någon sån här lokal snabbmatskedja. Det kostar bara 40 kronor. Så det är skitbilligt. Ja. Ja, på den här risken. Den här risken. Ja, så tänker jag. Norrsky! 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 Ja. Hallå, no! Ja, det var ju kul. Men ja. Ja. Vi fortsätter väl dagen till ära. Nu så har jag tagit mig vidare genom Uzbekistan. Nu kommer till ett, ja, känns som ett typiskt sovjet bostadsområde. Kunde nästan varit i en förort i Sverige också. Skulle jag kunna säga. Känns som att alltså, man har varit, alltså, när jag var så det påminner väldigt mycket om så Jugoslavien eller något. Alltså, eller forna Jugoslavien såklart. Det ser Bosnien. Man får lite så här känsla av Bosnien när man är. I alla fall just i Uzbekistan. Men det här, ja. Det är ju lite muslimskt.
det är ju Bosnien också. Och det är väldigt så här mångkulturellt skulle jag säga. Ja, Bosnien, ja, lite känsla av Bosnien. Och klart, det är ju för att Sovjet. Ja. Alltså här ser det ut. Det är ett litet bostadsområde i huvudstaden i Uzbekistan. Vi är tillbaka när vi börjar på hotell Uzbekistan. Och det betyder ju att vi kommer avsluta videon här. Det här var egentligen en video som handlar om första inblicken i Uzbekistan. Och jag älskar det här hotellet. Vet inte varför. Men jag bor inte här. Jag bor på ett annat ställe. Som ni inte har sett. Det är också ganska mysigt faktiskt. Men inte lika härligt som hotell Uzbekistan. Men som sagt, vi avslutar här. Och i nästa video på kanalen, då ska vi åka tåg i Uzbekistan. Jag har köpt en första klassbiljett. Och det får du inte missa. Det blir spännande. Ja. Så jag tackar för mig. Tack för att ni har följt med på den här lilla flummiga videon genom Uzbekistans huvudstad. Tashkent. Kanske det heter. Ja. Så vi ses i nästa video. Då åker vi tåg. Då är det tågvlogg igen. Gillar ni tågvloggar? Kommentera gärna. För jag tror det kommer bli en del tåg nu framöver. Som sagt, ni förstår ju att jag är på väg hem till Europa. Centralasien är ju någonstans emellan Europa och Asien. Ja. Men vi ses i nästa video. Och då, som sagt, då åker vi tåg. Häng med på nästa video. Tummen upp. Ciao. Thank you.